Hej, det här är Sailing Fate of Heart. Eller segla med tro i hjärtat. Jag vill gärna berätta lite om hur jag lyckades uppnå mina drömmar genom olika metoder av själsligt uppvaknande och hur man stärker sin egna tro genom själens egna hjärta. Det här är lite blandad kompott om man säger så. Som en liten godispåse när man väljer lite braka. Så det finns många fina budskap i det hela som i den här lilla videon då som jag har knåpat ihop lite. Jag fick en känsla i morse om att jag skulle lägga ut den här. Tänkte jag, nej, jag lägger ut den. Jag skapar den och lägger ut den nu på eftermiddagen istället. Jag är själv medial, men jag är inte officiellt medial. Men jag har medfödda egenskaper så att jag, som ni ser på videon, kanske ni som kanske känner in lite under stunden här, att jag har 8 stycken runt omkring mig som alltid står och pratar i mig i örat, och de förmedlar också genom mig som ett verktyg, för de ser genom mina ögon. Så att jag har alltid ständig uppkoppling till den andra sidan konstant dygnet runt, så att men jag trivs med det och jag är bekväm i den situationen helt enkelt. Även om det inte alltid är så bra emellanåt, så typ som på vågornas hav så sköljer alltid vågorna över den under livets gång, så att man alltid kommer under vattenytan, men man kommer alltid upp igen. Men de finns alltid där runt omkring mig, så att det är huvudsaken. För att gå vidare då, så att jag är både healer och medial och kan läsa tarotkort och allt det där med stenar och sånt här också, så att jag är inte helt obekväm med det hela, för att jag har ju både utbildad och sånt där, men jag är inte den för att gå ut och sälja någonting överhuvudtaget heller. Att om man säger att kan man tjäna en hacka för sitt levebröd för mat på bordet, så är det huvudsaken, för att jag är inte den som är girig heller. Så att, men det här är ingen säljvideo om man säger så. Utan det här är mer ett budskap genom de metoder som jag lyckas med för att för att man ska kunna uppnå sina drömmar, om man säger. För det som man vill leva för. Det kall man har inom sig i sitt hjärta. Det är alltså huvudsaken i det hela då, så att det kommer följa en röd tråd i den här videon. Om man säger så här att alla har ju sitt bagage med sig genom sitt liv, alla misstag man gjort och allt sånt där. Så att, men det är ingenting jag hänger upp mig på, utan jag går vidare för att jag finns här och nu, och ni finns där ni är och nu alltså. För dåtiden är ingenting man kan förändra, utan man kan bara förlåta det som har hänt och släppa och gå vidare helt enkelt, för att det finns ingen chansning att man kan gå tillbaka och ändra någonting om man inte vill leva om sitt liv i nästa årgång efter det här livet då. Men det är en 50-50 chansning att man får verkligen göra om samma sak igen. Så det är absolut ingen idé att försöka ändra någonting heller. Så att jag tycker inte om att man sitter och ältar heller om saker som har hänt förr, för att man är inte där man är då. Då inser man, då borde man förstå att man inte är i nuet. Vilket jag har släppt helt taget i min dåtid. Jag har förlåtit och älskat och gett tacksamhet för att människor har lärt mig mycket i livet. För att gå vidare till nästa grej då helt enkelt, så tog jag tillvara de egenskaperna och de erfarenheterna jag hade i mitt tidigare liv. Även om det inte alltid varit det bästa heller, utan jag har fått kämpa då genom personlig vånda bland annat, och inre krig, och komma överens med mig själv helt enkelt och hitta tillbaka till mig själv. Och jag vill ge ett stort tack till Hannele som är också med i gruppen, som har hjälpt mig lite grann
Alltså hon är en helt underbar människa och jag rekommenderar henne verkligen för att hon ger så sanna och starka budskap som gör att man verkligen går ner på botten med djupet av sig själv för att kunna utveckla sitt inre. För att den största egenskap som vi borde alla ha egentligen är att öppna upp oss för oss själva, vårt egna inre hjärta. Det är så huvudsaken i sig egentligen, för att våra känslor styr oss egentligen genom våra tankar som vi skapar och utifrån vårt sinne och från vårt högre jag och från våra guider och de på andra sidan som förmedlar dessa budskap också. För tankar kommer alltid någonstans ifrån, så att som någon sa att var kommer tankarna ifrån? Ja, men vem är det? Och kaptenen i den här lilla hjärnan här uppe. Så det är ju som lite en kul grej egentligen, men å andra sidan den är lite ironisk men ändå sann egentligen om man tänker efter. Så att känslorna är det huvudsaken som gör hur vi mår egentligen då. Så att det har jag kommit under insikt med under många gånger, men ändå hamnat under ytan om man säger så. Men vi är ju bara människor, men jag är ändå införstått med att känslor är någonting som vi blir påverkade utav utifrån. För att Wayne Dyer är en stor lärare för mig som jag började integrera med för herrans många år sedan. Och han nämnde det att om man klämmer en apelsin, vad då är det då som kommer ut? Om det är någon annan som klämmer din apelsin, alltså din kärna, vad är det då som kommer ut? Liksom, är den personen utifrån arg eller någonting eller börjar påverka det reaktivt, så kommer du också reagera därefter. Så att, och under några år så började jag läsa allt mer och mer om honom. Jag tog till mig det som en svamp liksom, för att kunna fokusera på en personlig och själslig utveckling för att kunna blomma ut verkligen. Och då liksom att en annans persons reaktion är deras och din egen reaktion utöver det hela är din egen. Så att om du blir påverkad av någon och du känner ilska, kärlek, hat eller vad som helst, så är det du som tar emot de här signalerna. Så att beroende på hur du signalerar utifrån dig själv, så kan du också påverka andra människor genom att om du är irriterad eller mår dåligt en dag eller vaknar upp dåligt, har en dålig dag när du vaknar upp, så signalerar du utifrån hur du mår egentligen. Så att det är alltid bra att kunna tänka positivt även om det är mycket omkring oss människor tid för tid, för att vi alltid testar det. Men, så att vad du har inom dig är det som du ger ut egentligen då. Så att, och den andra delen då som är viktiga, det här budskapet är egentligen då att tanken är det som skapar ditt liv helt enkelt. Så att om man kopplar samman de här två, känslan och tanken i sig, då blir det en del av ditt egna liv. Vilket är någonting synonymt som vi måste alla tänka på för att kunna utveckla oss själva. Så att genom det så har jag fortsatt på en indirektiv väg helt enkelt. För att återkoppla lite grann till den historiska delningen då, så om man säger att jag satt och spelade mycket dataspel och i många år sedan, och plötsligt en dag så vaknade jag upp liksom ur en dröm liksom, och tänkte liksom att varför sitter jag och spelar massa dataspel både på mobilen och på datorn och slösar bort 14 år av min livstid utan att kunna skapa någonting. För dataspel och massa mobilspel och dåliga nyheter och allt som får mig att må dåligt gör intrycket av att jag trycker ner mig själv. Vilket gjort att jag insåg att det här ger mig inte någonting. Så att mitt budskap till er är liksom, fundera lite över vilka intryck ni har för att kunna utveckla er själva. Vad är det ni inte behöver? Är det några relationer? Är det nyheter? Är det arbetskamrater som inte är bra för er? Eller är det liksom
olika vägstilar vi har i livet som gör att får oss att svaja lite grann. Så fundera lite på om ni verkligen vill leva så, utan börja blomma upp och sända ut rätt signaler för kanske till och med förbättra en relation, en arbetsrelation, en kollega på jobbet eller inom familjen eller vänner och bekanta. Så att det är ju liksom huvudsaken, och vissa kan man ju liksom koppla rätt av helt enkelt, liksom att be ärkeängeln Mikael och omsluta din inre själ under meditation och be honom att skära av allting som är dåligt. Så att huvudsaken i det hela då liksom blir ju att vi måste göra oss av med det gamla helt enkelt för att kunna gå vidare till ett annat steg, för att kunna blomma ut en kreativ själ och förmå oss att skapa det liv som vi verkligen önskar i vårt innersta inre. Så att i princip så tror jag ni förstår budskapet till det hela genom att man måste släppa ryggsäcken helt enkelt. Det går inte att leva kvar i och titta bakåt, utan man måste alltså vara i nuet och titta framåt på vad man verkligen vill för att kunna utveckla sig själv. Så att styrkan finns ju alltid inom en, bara man vill verkligen, för att orken finns alltid där inne. Det finns en livsenergi i oss alla. För Steve Harvey bland annat, som har jag lyssnat på många gånger, säger att om Gud ville att vi skulle ha avslutat våra liv så skulle han ha sett till att gjort det. För det är därför vi syns fortfarande kvar här. Men å andra sidan, jag är inte religiös på något sätt, inte ens buddhistiskt eller katolskt eller kristligt eller islam eller sånt, utan Gud för mig liksom, det var ett synonymt utav alltihop, för att jag är Gud ur mitt egna perspektiv helt enkelt, och ni är också samma ur era ögon, ert inre. Och där ligger ju styrkan i sig helt enkelt. Det är liksom att vi alla är oändliga, och det kommer vi alltid vara för att vi har den energin. Ursäkta om det kommer massa blippar och sånt där, för att det är alltid någon som håller på att smsa mig. Antingen är det en massa företag eller någonting. Men för att komma tillbaka igen så liksom Gud är liksom allperspektivet, även om det liksom kallas för vortex, Gud eller universum eller vad som helst. Så att i princip så är det alltihop. Vi är gudar oss själva i en gudomlig värld. Så att utifrån det så har vi alltid möjlighet att skapa de reaktiva idéer vi har och tankar och utifrån de känslor vi har för att kunna skapa det liv vi har. Så om de mår psykiskt dåligt så beror det oftast på att man bär med sig ett bagage i sig som tynger ner en, samtidigt som man kanske till och med har indirekta intryck från omvärlden. Så att det senaste året har ju varit liksom lite tufft för oss alla, om man säger så. Coronan och massa annat och sånt där. Så att de har tryckt på oss att man blir lite pressad i situationen på grund av att man varit isolerad och sånt där. De har fått lite dålig social interaktivitet med andra människor. Men i princip så har detta gjort mig att jag börjat fundera på min egna livsval och utveckling helt enkelt, vilket gjort att jag har stärkt mig själv, vilket jag är oerhört tacksam till universum och the vortex, om man säger så. Och i det hela då, så liksom, då började jag se till min livsström egentligen då i början av året 2020, och på den vägen har det fortsatt liksom, att jag har sugit åt med all information som en hel underbar svamp, liksom, att jag har släppt allt det gamla vad det gäller spel och dåliga erfarenheter och dåliga misstag och sånt där. Även om jag är förlåten och tacksam och kanske någon gång har dåligt samvete över att jag har gjort misstag. Liksom. Men herregud, säger man liksom. Jag säger förlåt till det, att det har hänt, men det är en lärdom egentligen. Det är bara ett resultat
på en väg. Liksom. Det är inget misslyckande utan det är bara ett rent utav resultat för att kunna lyckas. Så styrkan i det ligger liksom att man verkligen kommer på rätt väg. Och det är jag oerhört stolt över. Att jag har kommit så pass långt här i livet. Även om jag har mött så mycket. Som jag har både sett änglar och jag har mött änglar också. Så att jag är helt... Jag är inte helt uppe i det blå, men jag vet att det finns där. Liksom, att jag vet att andarna finns där. Jag är oerhört tacksam för dem, även om jag är arg på dem ibland och diskuterar med dem ibland. Så att det är liksom helt underbart. Ursäkta, jag ska bara ta lite dricka. Bara inte jag får lite vatten över mig så. Ja, det är Loka bara, så det är lugnt. Det är ingen reklam för det här, men jag blir lite torr i halsen bara när jag pratar så himla mycket. Och ingen corona heller, jag har aldrig fått corona. Så hur lyckas man då med drömmen egentligen? Med det man vill leva, utan att fundera på, utan bara gå rakt på sak på vad man vill göra i livet. Ja, man kan ju alltid börja med Wayne Dyer. Alltså släppa allt det som är gammalt och börja tänka på hur man verkligen vill leva och kunna leva i nuet där man är nu, alltså i hjärtat. Och börja öppna upp sig. Och i princip så började jag med en annan bana inte allt för länge sedan. Alltså jag började med Abraham och Esther Hicks, vilket har förändrat mig helt totalt. Alltså på väldigt kort tid. Det var så bara. Det är helt otroligt. Jag har ju mediterat under många herrans år sedan. Och det har varit liksom både upp och ner. Vissa har varit bra och vissa var inte. Utan jag använder mig mycket av Youtubes meditationerna. Men det var en person på Youtube som sa att meditera det här 21 dagar. Och håll till det konstant. Minst två gånger per dag. En på morgonen och en på eftermiddagen. Även Dyer hade en samma meditation där ordspråket betyder I am that I am. På översatt på svenska blir jag är den jag är. Vilket är det sista pronomen i den här meningen är att du kan byta ut det precis på vad du helst vill vara i. Liksom. Jag är rik, jag är kärleksfull, jag är mottaglig, jag tar emot, jag är stark, jag är energifull, jag är hjälpsam. Liksom man kan bygga på det här hela tiden genom en meditation. Så det spelar ingen roll vilken sorts bakgrundsmusik du har. Så länge den är positiv och att du kan förnimma de här mantran hela tiden under typ en 20 minuters process. Och fortsätta det här ungefär 21 dagar. Och du kommer verkligen lyckas göra det. För det har hänt mig och det har hänt mig många gånger. Och det kommer alltid göra det för att jag vet att jag kan göra det. Och jag vet att det kommer. Och i samband med det så körde jag Esther och Abraham Hicks motivationer liksom in the vortex, som man säger, i centrum av alltihop. Att jag bara låter saker och ting lösa sig även om det är kämpigt emellanåt. För i början av 2020 så när coronan var i sin linda då nere i Italien så började jag eftersöka min livsdröm utav segelbåtar och segelliv. Och på den vägen fortsatte det genom Youtube och olika seglingskanaler och all information som fanns på Google och internet. Jag var helt inne i det hela, vet du. Jag kunde inte sluta. Det var liksom en drog. Och jag har inga droger eller någonting utan jag dricker inte ens en gång. Jag kan inte dricka och jag vill inte dricka heller. Det är liksom, jag bara fortsätter den vägen in på seglingslivet. Och i slutet av sommaren här så var jag liksom både upp och ner för att jag kämpar både med mig själv och mitt bagage som jag ville verkligen släppa och alla de hinder jag hade som blockerade mig. Vilket gör att
vi måste kämpa för att kunna blockera dem, alltså lösa upp de här hindren som vi har för att kunna gå vidare. Vilket betyder att vi måste släppa bagaget och se oss omkring. Vad är det vi inte behöver för att kunna utveckla oss och blomma ut som själar i detta livet. Det är alltså huvudsaken egentligen då. Så att börja förstå oss själva då, att kunna öppna upp. Och då, jag sökte den kunskapen, de svaren då genom Hannele. Sen vilket var en hjälpande hand för min del, och det är jag väldigt tacksamt, innerligt hjärtligt faktiskt. Så att, men jag kom på rätt väg i alla fall, och jag kom upp. För det är alltid en hjälpande hand som vi behöver. Jag hoppas för min egen del att jag är en hjälpande hand till er som verkligen behöver det, typ att välja yrke eller vad som helst. För det har varit mycket sånt på tapeten under sommaren och våren också, som vi har sett. Som många av oss förstår. För det är inte bara att gå ut och lägga ut en bild på sig själv och tro att man ska läsa av en. Men å andra sidan så kan det vara en hjälpande hand för en individ i princip. Men man måste också fråga sig själv, är det bra det här om jag lägger ut mig själv på bild och ber någon läsa av mig? För det är inte alltid någon som är villig att göra det. Så fundera lite på det där innan man sätter sig själv in i spelet, för att det kan göra väldigt ont själsligt och emotionellt, om man säger så. Och även att man kan bli väldigt utsatt som människa, för att det finns många dräggel och elaka människor runt om i världen, så att var försiktiga med det. Så att Abraham Hicks och Esther Hicks har alltså lärt mig väldigt mycket om att leva i nuet också. Att det man skapar ur tanken då, för det har varit mantra för min del under många, många år, att jag egentligen skriva en bok om just tankens kraft, för den är extremt stark. Den är starkare än pennan egentligen. För att mår man negativt dåligt så bygger man ju på den här spiralen, att man blir ju mer och mer nedtryckt innan man når botten. Men botten måste man nå för att komma upp, helt enkelt. Men å andra sidan, vem vill vara nere på botten när man kan bara gå upp och hela vägen upp? Det är som det är, vilket jag har gjort i slutet av sommaren och fortsätter än idag att gå uppåt, även om det är typ lite som vägen är inte spikrak, om man säger så, utan den är lite krokig, men den kommer aldrig vara spikrak för någon heller. Det är ingenting som kan serveras på silverfat. Så att man säger, Esther Hicks har ju liksom sagt det här många gånger, att när man har ett kall inom sig att man ska gå till en viss plats och möta en viss person, så går hon dit och möter en viss person som ger henne ett budskap. Vilket jag gjorde idag också. Fast jag gav den här personen ett budskap, och jag är oerhört tacksam för. Jag var alltså på väg på spårvagnen till min segelbåt som jag sitter i nu. Och jag hade absolut ingen aning, utan jag hade bara en känsla av att jag skulle stanna kvar och ta en vagn lite senare. Så att jag gick in och köpte lite lunch som jag ska ha här på båten. Och när jag väl sätter mig vid hållplatsen där, så kommer det fram en gammal dam som frågar om att få plats på en annan bänk. Men så hojtade jag till henne och sa att gå och sätta här bredvid mig, för att här är ledig plats, för att hon såg rätt gammal ut. Så sa jag, jag tycker det är lite synd att du ska behöva stå upp och vänta på din nästa vagn eller spårbuss som du ska med, utan varsågod och sätt dig ner. Och hon var runt 80 år. Det visade sig att hon var en immigrerad tysk person. Och vi satt där och småchattrade lite, och så hon sa det, men du är den trevligaste person som jag mött på länge, som erbjuder sig en plats för mig att sitta på. Så men det är respektabelt, för att det måste komma från hjärtat också. Att frågar man inte så får man inga svar heller, utan man ska respektera de äldre, om man säger. Så att vi satt där och småchattrade, så att jag gav henne budskapet, frågar man inte så får man inga svar. Så att när hon gick på bussen då, samma buss som jag, så tog hon en annan plats lite längre bak
människor. Då frågade hon snällt den personen som satt på det sättet. De kunde flytta sig in. Och det gjorde de. Så att det var ett vänligt och kärleksfullt budskap till denna gamla tant från Tyskland då, som har bott i Sverige under många år. Så att det var en kall jag hade liksom, att jag skulle vara på den platsen just då helt enkelt. Och ni kommer säkert också få det också framöver. Men glöm inte att titta på alla tecken runt omkring er, för det finns hur mycket tecken som helst när ni själva börjar skapa era tankar och börjar utveckla er själva som människor och själar. Och börja uppfylla era drömmars mål, vad ni vill ha här i livet. Så att man kan titta på molnen och träden, naturen. Det finns tecken överallt. Alltså, det är konstant. Alltså. Liksom, det är överallt. Liksom. Det spelar ingen roll. Det är signaler till er som människor också och själar. Att när ni börjar leva in i den drömmen, ju mer och mer, desto mer signaler kommer ni få er till er. Helt enkelt. Även det små insekter kan ge signaler. Humlor, getingar, flugor, vad som helst. Spindlar och allt möjligt. Är liksom. Och även andra djur och människor och texter som ni ser också. Som en kul grej, liksom när man är ute och kör bil, så tittar man på de 3 bokstäverna som är på registreringsskylten, så formar man ett ord. Då. Just den tanken man hade innan är det svaret man får på den lilla texten med de 3 bokstäverna. Så att man får utifrån det ordet man får utifrån, så att det är svaret helt enkelt. Ja, det kanske inte, om det står XPS eller någonting, liksom det, eller något sånt där, det kanske var lite svårt, men svaret kommer i alla fall. Så liksom, det är en liten kul grej också ifall man har barn, liksom, att vad är det för ord man får ut på de här registreringsskyltarna. Så att jag letar även tecken, men jag ser dem även också, så att jag får dem till mig konstant hela tiden, även om det är lite kämpigt och motigt lite ibland, men som att det är lite uppströms. Men som ett Essex Hicks sa också, och Abraham, att släpp efter lite grann, för saker och ting kommer liksom hela tiden. Även om man vill verkligen att det ska fungera, så kämpar man ändå, för man är ändå bara människa egentligen nu. Så att det man önskar och det man bygger på i sitt liv, det blir liksom vad man har tänkt sig. Men för att komma till den punkten man vill vara i det här livet, är det sin dröm och sin visualisering som man har här inne, är på grund av att man måste ha hjärta för det också, att kunna koppla samman den med känsla. Och ju mer och mer man bygger på det här, desto snabbare kommer det bli, vilket jag har gjort för min del genom den här effekten. Och det blev som det blev, till att jag en dag åkte ut till en hamn och började titta på segelbåtar. Dagen efter så gick jag in på Facebook och tittade på Marketplace. Plötsligt så var det en annons där om en segelbåt. Vilket är helt otroligt. Det är liksom wow, sa jag bara. Wow, den ska jag ha. Och så blev det faktiskt också. Jag trodde först inte på det, utan jag tappade hakan själv. Det var liksom wow. Så att, och här sitter jag nu då 5 veckor senare i min egen segelbåt. Jag trodde aldrig någonsin i mina dagar att jag skulle ha en segelbåt, och min familj blev helt förvånad också. Liksom, jag har fått så många fälleben under min tid. Liksom att nej, det kommer aldrig få en segelbåt. Men jag gav inte upp. Jag visualiserade, mediterade. Jag kämpade liksom konstant. Liksom att jag ska ha en segelbåt. Så det här är alltså min första gång segelbåt, om man säger så. Men det är alltså förnimt och visualiserat ur en dröm. Att jag vill förverkliga mina drömmar.
Men det här är bara ett exempel för er, för att ni har ju era drömmar som ni kan förverkliga. Och ju mer man visualiserar då, som jag sa, visualisera, gräv in i det, suger åt informationen som en svamp. Börja känna hur det är att vara på den platsen, för att är man på den platsen där man vill vara, ja, då kopplar man ihop den känslan med den tanken. Men släpp inte den tanken och den känslan, utan bygg på den hela tiden. Även om det är motsträvigt emellanåt, både psykologiskt och stressfullt som familjeliv, arbetsliv och sånt där, så fortsätt. Mitt andra budskap är: köp ingen soffa. Köp aldrig någon soffa. Meningen med det här budskapet är att köper man en soffa så, ja, då bygger man ett hem. Man bygger relationer, man bygger beroenden i en princip. Man bygger en familj och det börjar plötsligt bli ett hus och en bil och lån och skuld. Ja, man bygger på det hela tiden. Till slut så sitter man i den här fällan hela tiden, som att jaha, vad är det, hur ska jag kunna ta mig vidare? Liksom. Även om sånt kan finnas kvar, så betyder det inte att du kan leva din dröm. Utan det finns människor som lever sitt liv på de 7 haven och ändå har med sig familj, relationer, och ja, de har ju sina lån också. Vissa har inga, vissa har. Och liksom, de kan ändå leva sitt liv fullt ut utan att behöva hålla sig fast för något som de inte vill ha utav det bagaget, utan de är verkligen oberoende som människor. Så min segelbåt är liksom den första biten, första steget. Vilket jag vet att jag kommer få en annan segelbåt som är mycket större. För den här är bara 7,1 fot. Och den räcker gott och väl som första gångsbåt för en instegsbåt. Men jag vet att jag kommer få en betydligt större båt som är runt 40-45 fot. Men då kommer inte jag bo i Sverige. Vilket är min livsdröm i princip. Utan jag vill bo på en båt helt enkelt. Därför att jag känner mig mer bekväm på havet. Det är inte alla som tycker om havet för att de är rädda, men rädsla är ingenting man ska bygga på. Utan man ska våga ta steget, för det är alltid någon erfarenhet rikare för att kunna komma vidare i sitt liv. Det finns alltid människor som vill och kan och vågar ta stegen. Bara för att de vågar ta och släppa det som har varit utan att hänga sig fast vid något som inte är bra. Så att vägen är alltså spikrak upp. Det är liksom helt underbart. Även om det inte har varit helt rakt ändå, utan kurvigt liksom. Häromdagen fick jag ta upp min utombordare för att den inte fungerar liksom. Jag har kämpat med den i nästan 4 veckor. Plötsligt så sitter jag här snart nu imorgon med en helt ny motor som fungerar. Och om någon vecka eller 2 så ska båten upp på backen över vintern för total renovering. För att jag har planering på att den här ska jag ha ungefär 1 år. Men anderna har sagt att någon gång i december så kommer en ny båt. Antingen i år eller nästa år. Men vi får se helt enkelt. Men jag tror på dem faktiskt egentligen, för de har stämt in så pass rätt. Vilket jag har inte vänt mig till något annat medium. För att medium behöver alltid extra medium som vänner och bekanta och sökande. Men känslan är så pass stark. Liksom jag bygger på känslan. Och jag bygger på tanken. För jag vet vilken båt jag är ute efter. Jag vet att ni kommer lyckas också med era drömmar och kunna bygga på dem. För det är som jag sa, bygg på känslan, bygg på tanken. Bara bygg i positiv mening. Och att man är tacksam mot universum
till universum och the vortex eller Gud eller vad man nu kan kalla det. Att man är tacksam för att kärleken den kanske inte ger allt, men när vi börjar skapa ur oss själva mot det mål vi har i livet i en positiv och kärleksfull mening, så kommer vi lyckas med att nå de målen vi har. Så jag hoppas det stärker er och lyfter upp er och motiverar er som människor. Det börjar bli lite kallt här. Det är folk som håller på att börja krama mig också. Så att, även om det är lite småkyligt ute, men jag har massa värme.